känslan då? Alltså vi vet ju att det är ett speciellt år, det är ett VM-år, men det här har ju också varit en möjlighet att visa upp sig på den här turnén i de här träningsmatcherna. Känner du så? Ja, men det är klart, man så fort man är med Janne och Peter så har man en chans att visa upp sig. Sen är det klart, det ska mycket till om man ska med i en VM-trupp, men det är klart att varje tillfälle man får och förvisa upp sig och både på och utanför plan så tycker jag man ska ta tillvara på det. Så det är jättekul att vara här. Och känslan kring det som har förmedlats nu, Janne, är ju väldigt noga med att det inte bara ska vara det som sker på plan utan också en attityd och en inställning. Hur skulle du beskriva den? Alltså, helhetsmässigt så den här gruppen ledare tillsammans med spelare är väldigt professionell och allt utanför och på plan det görs till 100%. Och sen tycker jag det är kul att se en sån här turné, att en grupp kan komma ihop så pass snabbt som den gör. Och det är mycket Janne och Peter som har sina riktlinjer och sen får vi följa efter. Viktigast för dig den här turnén då? Viktigast är varje träning och match är ett tillfälle att utvecklas. Det är hela tiden där egentligen som fotbollsspelare. Varje tillfälle man får ska man göra så bra som möjligt så man kan ta steg hela tiden. Det är där jag vill göra den här turnén. Och hur känner du med form och där du är idag i karriären? Nej, men formen är väl som den är i januari. Det kan alltid bli bättre, men jag känner mig ändå hyfsad för att vara här i januari. Man har kört på bra under vintern för att vara förberedd. Så klart man vill ta steg hela tiden och det är en första chans att göra det. Man får bra träning med bland de bästa spelarna i Allsvenskan och Norden. Så det finns bara positivt här. Och målsättningar för året som sådan? Nej, men jag hoppas kunna vara en bidragande roll till att Norrköping tar många poäng i Allsvenskan och gör ett väldigt bra år. Så det är inte mycket mer än så. Jag hoppas utvecklas som jag gjort tidigare år och ta steg hela tiden och göra så bra som möjligt varje träningmatch.